här från Fischeco magasin Fischeco. Den här gången tänkte jag berätta om två stycken spön som vi har på test. Som ni kommer att kunna läsa mer om i magasin Fischeco, kanske Fischeco också. Det är Westins V3 Finess, nya för i år. Vi har ett haspelspö som är klassat upp till 15 gram. Det finns också upp till 21, men vi har 15 grammaren. Däremot så har vi då ett spinspö också som är klassat upp till 21 gram. Båda de här spöna är tänkta att fiska Carolina och Texas rigg. Jag tror eller vet till och med att de funkar alldeles utmärkt både till ordinärt jiggfiske och till crankbait. Men Westin är, de har tagit fram dem just för Carolina och Texas rigs. Prismässigt så är det ingen skillnad på triggermodellen, spinfiskemodellen eller på haspelmodellen. De ligger runt 1299, alltså 1300 spänn styck. Som sagt, håll ögonen öppna. Båda de här spöna kommer inom kort, så småningom, i alla fall under året, att hamna i magasinet och på Fischeco. Då får du vara utlåtanden och omdömen. Thank you.